Jag vill ha en pil mot platsen. Någonting som visar där händer spännande saker. Någonting som är kanske en ljusskilt som säger här finns vi. Men inte en vanlig ljusskilt. Någonting som är, som står för Tirolens aktiviteter och kreativitet. Och det tycker jag att färger kan berätta. Och färger var någonting som ungdomarna valde själva att jobba med. De ville gärna ha färg, ljus och färg. Och då har vi jobbat ihop, skapat de här ljuskombinationer till verket. Vi sätter upp den nu på fasaden och den kommer vara synlig från ganska långt håll. Den tänds när verksamheten är igång. Att förbättra belysning i området kom också som en bonus på, i hela projektet. Genom att Göteborgs stad ville ge stöd till att förbättra situationen i området. Och därför kunde vi jobba med, som en helhet med både med belysning runt om i Tinnered och koppla det till Tirolen. Och jag är så glad att vi fick de här speciella stolparna, rosa stolpar som skiljer sig från den övriga belysningen. Som börjar bli, tror jag, eller kommer bli en symbol för Tinnered och Tirolen. Och redan hör jag börjat kallas för Tirolens stolper.